Då ska jag bestämma koordinaterna för mittpunkterna, eller koordinater för mittpunkten i det här fallet då, eftersom att det är en uppgift. Så det är bara att sätta igång. Jag ska ta en klatschig färg. Ska vi ta blått den här gången. XM är lika med. Och så blir det 1 plus 6 genom 2. Det blir 7 halva. Sådär. Och jag tycker om att skriva det som rationella tal för att bli lättare när jag skriver min koordinat. Annars så vet man att 7 halva det är 3,5. Men det där blir inte lika snyggt när jag skriver koordinaten. Ni ska se varför sen. Så då tar vi y medel. Och då blir det den plus den. Minus 6 plus 6 genom 2. Det blir 0 genom 2 som är lika med 0. Så svar. Mittpunktens koordinat blir x-värdet 7 halva, 0. Sådär. Och skriver jag 7 halva här i svaret, då kan jag skriva det som ett rationellt tal, 0 här. Skulle jag skriva koordinaten och skriva x-värdet för mittpunkten då i decimalform, då får jag skriva 3,5 sådär. Men då måste jag ha ett semikolon för att skilja x-värdet från y-värdet och så får jag skriva 0. Och det där är inte lika snyggt som 7 halva, 0. Tycker jag i alla fall, så därför brukar jag svara på det där sättet.